Fråga 22. Erik och Liam har fått en låda med salamikorva för att sälja så att de kan tjäna pengar till en klassresa. När Erik har sålt en tredjedel av alla korva och Liam har sålt en fjärdedel av alla korva så återstår det 15 salamikorva. Hur många salamikorva finns det från början i lådan? Enklast med den här är kanske att skissa upp. Så om vi skulle rita. En låda som representerar alla salamikorva. Så vet vi att Erik har sålt ungefär en tredjedel. Så Erik. Och sen så vet vi att Liam har sålt ungefär en fjärdedel. Och sen vet vi att kvar, det var Liam, kvar har vi 15 korvar. Det första vi behöver veta är ungefär hur stor del av lådan har Erik och Liam sålt. Och det kan vi räkna ut om vi kan räkna ut vad en tredjedel plus en fjärdedel är av hela lådan. När vi har addition med bråk så kan vi aldrig addera bråk förrän vi har samma nämnare. Det är talet som är den minsta gemensamt nämnare. Kan vi få genom att tänka treans tabell. 3, 6, 9, 12. Och sen fyrans tabell. 4, 8, 12. Vi säger att 12 är den minsta gemensam nämnare för båda två. Så då vet vi att vi måste göra om tredjedel till tolftedelar och göra om fjärdedel också till tolftedelar. Så kan vi addera de här bråk. Så vi förlänger tredjedel med 4 så att vi får tolftedelar. Och vi gör om fjärdedel, förlänger det med 3 så att vi också tolftedelar. 1 gånger 4 är 4. 3 gånger 4 är 12. Plus 1 gånger 3 är 3. 4 gånger 3 är 12. Så en tredjedel plus en fjärdedel är samma sak som 4 tolftedelar plus 3 tolftedelar. Nu har vi samma nämnaren så vi räknar i hur många tolftedelar vi ska få. Och sen tänker bara 4 plus 3, det blir ju 7. Så nu vet vi att Erik och Liam tillsammans, de har ju sålt 7 tolftedelar av lådan. Så det som måste vara kvar från hela lådan, det måste vara hela lådan minus 7 tolftedelar. En hel är samma sak som 12 tolftedelar minus 7 tolftedelar, vilket blir 5 tolftedelar. Så den delen som är kvar nu, då vet vi att kvar är 5 tolftedelar. Men vi vet att 5 tolftedelar är ju då 15 korvar. För vi vet hur många korvar vi hade kvar. Så kvar av lådan. Och 5 tolftedelar motsvarar 15 korvar. Om vi delar båda sidor med 5. Så får vi reda på vad en tolftedel av hela lådan motsvarar. Så 5 tolftedelar delat med 5 ger oss en tolftedel av lådan. Motsvarar 15 delat på 5 motsvarar 3 korvar. Så om en tolftedel motsvarar 3 korvar och vi multiplicerar hela lådan med 12 och samma sak på båda sidor av ekvationen. Så hela lådan, 12 tolftedelar, så hela lådan, 12 tolftedelar, kommer att ha 3 korvar gånger 12. Det blir ju 36 korvar.
Så genom att skissa upp problemet, räkna ut hur mycket del av hela lådan Erik och Liam har sålt, subtrahera dig de 7/12 från hela lådan för 5/12 som är kvar. Behöver känna sig trygg med addition och broke. Måste ha gemensam nämnare. Minsta gemensam nämnare på båda. Så att man kan addera broken. Så här kan man göra det med att skissa upp det. Och vill man använda algebra istället så skulle man kunna direkt lägga upp en ekvation så här. Att x, om vi löser det med algebra istället. Om x är antal korvar i en hel låda. Så från början så hade vi alla korvar. Sen sålda både Erik och Liam en tredjedel plus en fjärdedel. Och när vi har tagit bort hela lådan minus vad Erik och Liam sålda så har vi kvar 15 korvar. Och nu kan vi lösa det på samma sätt som vi gjorde innan. Vi förlänger det här med 4 och den med 3. Så vi får x minus 4/12 av x plus 3/12 av x lika med 15. Och då gör vi om det här x:et också till 12:e delar. Så vi får 12x delat med 12. Då är det samma sak som den x:en där. Minus 4x plus 3x blir 7x delat på 12. Då är det allting som de har sålt. Och då blir den lik 15 då. Nu har vi en ekvation som är ganska lätt att lösa. 5x delat på 12 är lika med 15. Här kan vi ju säga att vi vill inte ha vår 5/12 av x är. Vi vill ha vår 1x är. Så om vi multiplicerar båda sidor med brokets invers. Om vi multiplicerar ett broke med sitt invers. Och det betyder att nämnaren och täljaren byter plats. Så vi får 5/12 där. Inverset här är ju 12/5. Varför gör vi det då? Jo. Jag ska visa 12/5 på vänster sida och 12/5 på höger sida. Och sen, vad hade vi kvar från början i mitten? 5x delat på 12 är lika med 15. Det blir ju 1. 5/5, det blir ju 1. På vänster sida så får vi kvar 1x är lika med 15/5. 15 multiplicerat med 12/5. 15/5, det blir ju 3. Så nu har vi ju 3 gånger 12 kvar. 36 korvar. Så man kan lösa det med algebra också. Jag tycker ni är kanske inte så vana med att ha x som en broke och hur man jobbar med den. Egentligen är det inte så stor skillnad mellan den och att addera en tredjedel och en fjärdedel. Men ni kan använda den metoden som känns tryggast för det. Lycka till med den sortens uppgifter.